Hallå Christian! Hej! Nu är vi nästan färdiga med grundkursen i optimumträning, alltså steg 1 av optimumtränarutbildningen. Varför valde du att gå den här? Jag var med en kund här när vi hade ett samarbete och diskuterade lite och sånt och hittade effekten av hans utväxling och aktivera igång de delarna i kroppen. Så att det väckte mitt intresse. Ja, just det. Och vad har du för bakgrund? Idag jobbar jag som personlig tränare, fystränare och behandlingsterapeut. Och även mot golfvarianten på olika nivåer. Ja, just det. Vad har du lärt dig under den här helgen som du inte kunde innan? Ja, men just aktivera de mindre musklerna. Det kan jag märka att saknas både min kunskap och för mina klienter också. Att de behöver bli bättre på det för att kunna få ut maximal effekt av det. Precis. Vad blir effekten av det här? Du får bättre hållning och så kommer du bli starkare egentligen. Så aktivera rätt delar så minskar skaderisken. Det är väl min tanke och förhoppning att det ska få gjort. Spelarna också då, så att de blir bättre skadefria. Precis. Vad har du sett, alltså vad har du känt i din egen kropp om vi börjar där? Ja, men det har känt väldigt bra för igång. Vissa delar jag känner att jag är för svag i. Jag har problem med höfterna, jag är för svaga. Jag vet inte om, jag har haft problem med fot som jag har fått ordning på. Så jag kan röra den mycket bättre, jag har blivit mer avslappnad i vilande läge. Och även igång och sånt också. Så det... Och den foten hade du haft problem med länge och försökt på alla sätt och vis, eller hur? Ja, men han höll på mig 10-12 år kanske från och till och inte få ordning på den. Så att det, än så länge har det hållit i sig nu i en halv dag. Så det är ju spännande att se hur länge det håller i sig. Det hade varit fantastiskt skönt och det kunde bli bra. Ja, vi får ta en uppföljning på det sen. Det får vi göra. Vad ser du för effekter hos de andra då? Hittills som jag jobbat ja, men det är samma där. Bättre hållningar, mer aktiveringar framförallt. Det är mer de här små delarna som många har fått igång. Man hittar muskler som man... ska använda, man tror man använder fast man inte gör det, så att få bort kompensationerna. Precis. Och som personlig tränare, fystränare, vad innebär det alltså, när man jobbar som personlig, vad har man för utmaningar när man jobbar? Och på vilket sätt kan det här komplettera den kunskap som man har sedan innan? Jag skulle säga att mycket är ju att vi hittar rätt muskelgrupp, att vi aktiverar så vi får ut mer, ska man säga, energi på det, att vi blir starkare i rätt delar och framförallt skadeförebyggande då. Kan vi bygga en grund i grunden så kan vi lägga på belastning efterhand, så att är vi i balans så kommer vi kunna lägga på egentligen obegränsat med vikter om man tar det på den biten då. Så det tror jag att man kan göra. Och hur blir känslan i kroppen när man kör ett sånt här pass? Ja, men du blir ju fri, jag tycker man får mycket energi i det. Så man aktiverar igång mycket och man mår väldigt, väldigt bra i det. Och får även igång delar som man inte själv tror man aktiverar fast man ändå har gjort det. Så att det är rätt häftigt. Coolt. Mm. Så vad kommer det innebära för dig om man tänker härifrån och framåt? Det kommer att lägga om lite tankarna mot vissa delar hur jag jobbar. Och få mycket framförallt förståelse och klarhet i varför vissa personer har svårt att göra det. Så mycket de bitarna. Så att, redan nu vet jag rätt mycket hur jag ska göra med nya upplägg mot vissa kunder och diskutera igenom de bitarna också. Så det känns väldigt spännande. Underbart. Då kör vi. Yes. Tack. Tack.